Det är en tävling vem som gör snyggast. Jag har ju varit hos läkaren. Gjort massa kontroller, jag har en knut på benet. Det var tumör. Tjena, tjena! Varför är det alltid jag som får ha på de här tråkiga grejerna? Jag ser ju ingenting. Ni har sådär söta horn på huvudet. Men vi kan byta oss om du vill. Vi har det. Ah, oh. Nej. Ja, men du ska göra. Det är inte så viktigt. Nej. Ja, och vad tror ni vi ska göra då? Vad ska vi göra då, Elis? Vad gör du, Elis? Elis? Hon har godismunnen. du vet att jag filmar där, Elis. Vad ska vi göra då, Elis? Fiska pumporna. Vad ska vi göra? Fiska. Ska vi fiska pumporna? Jag sa... Jag har bara gräver. Vad ska man ha näsan innan? Vad ska vi göra då, Elis? Kan du svara på det? Fiska pumporna. Ska vi smiska pumporna? Nu kan vi också göra det på Halloween. Ja, det är sån smiska pumpdag. Nej, vi ska fixa pumporna. Vi ska fixa pumporna, så ska vi göra. Så är det. Och vi har ingen susning med vi har lite sån här fina kit här. Där det finns lite blandade utrustning i. Och, men varför är det två sådana här? Jag har ingen aning om det. Men jag tänkte så här, det här ska faktiskt bli en liten tävling. Hur går det för dig? Jag är näsan alltså. Jag är inte så snabb. Du är inte så snabb. Men det är ingen tävling, Elis, vem som är snabbast. Det är en tävling, vem som gör snyggast. Vem som är snabbast? Och vet du vad? Att vi kommer göra som så här. Vi kommer göra, det är bra att du häller detta. Vi kommer hela rakt det. Släng en kommentar där nere vem ni tycker vinner och gör snyggast pumpa. Alltså då, inte just nu då, utan lite senare vi är färdiga. Jag tror att vi kommer vinna, eller hur, Elis? Vi kommer vinna, vi är vinnare. Men alla vet inte att vi kommer vinna. Ja. Fast jag tror att jag kommer vinna. Men alltså, vi är ju team, du och jag. Det är du och jag liksom. Men alltså, vi ska göra den finaste pumpan. Och vi är fattiga. Men eller ska man göra den hemskaste pumpan? Ja, alltså det är faktiskt ni bestämmer. Det är... Vem som vinner, och då får man liksom tänka, okej, jag tyckte att Katrin och Bella vann för att den var hemskast, eller den var äckligast. Men den var... det går ju inte att sätta på. Jo, det går, kolla! Okej, okay. De kan göra en vacker med massa unicorns på och så här. Jag tänkte att innan vi ska starta så ska vi ta veckans... Okej, Elise, ska du läsa? Och jag kanske borde förklara sina anledningar också. Jag har ju varit hos läkaren. Yeah. Gjort massa kontroller och har en knut på benet. Mm. Och vad var det för knut, mamma? Det var någon... Var det ett inflammerat... Blodkärl. Yeah. Ja. Mm. Så att vi trodde ju först att det var tumör, och men det var det inte. Nej. Vilket som tur är. Mm. Så att då fick ni reda på det här också. Mm. Och som ni undrar varför nålsticken jag har här, så är det alla blodprov jag har tagit. Mm. Så är det. Men vi höll på med att köra lite. Ja. Elis, läs du. Mamma, läs du. Jag har tummat ut, prenumererat och slagit på dingen. Och fortsätt med det ni gör. Okej, hjärta, gubbi med hjärta. Gubbi, blommor, gubbi, eller? Gubbi, ja. Hur ska man det göra på köra? Jo, prenumerera på kanalen, lägg tummen upp på videon och ta oss en kommentar där nere och sprid massor med kärlek i kommentarsfältet, för vi älskar kärlek. Vi glömde ju säga vem. Jaha, gjorde du inte det? Nej. Fanny Aronhov. Tack så mycket, Fanny. Ni kan väl ta oss en kommentar om ni har slagit på dingen och prenumererat. Släng på dingen. Inget illa menat. Men jag tänkte att... Nej, förlåt, verkligen inte. Nej, verkligen. Som sagt, det är bara roligt. Får du en för att du är så klar, färdig igår? Är du beredda? Klar, färdig igår. Okej, vänta, jag kan på tre. Tre, två, ett. Nej, hallå. Vi vill inte vara tillsammans här, okej. Så räkna ner till tre, så börjar vi på tre. Okej, en, två, tre. Tre, två, ett. Öppna. Nej, ta inte sönder den. Så. Och vi ska ju lära er allt vi kan när det gäller hur man skär pumpor, för det brukar vi göra det. Mm. Det är vi jätteduktiga. Man kan säga att vi är lite prost på att skära pumpor, eller hur, Elis? Vi tar en penna. Nu
Ta en annan penna, det här är vår penna. Nej. Ja, men, jo. Nej. Jo. Titta här nu. Nu är det ju ta rätt. Ta en penna, men hallå, ge en penna. Ta en penna då. Du tog ju två pennor, eller? Okej, okay. Ja, jag tar en annan. Så. Ja. Nu tänkte vi så här, Alice. Titta här nu till honom. Ska vi göra något sånt här? Vad vill jag göra? Spinna! Vad sa du? Spinna! Spinna! Så att, titta, titta här. Jag vill ha en katt. Vill du ha en katt? Hur roligt är det? Man kan säga att det här är en... Du vet, vi brukar göra pepparkakshus. Vill du köra? Mm. Det här var riktigt jobbigt. Mamma, du kör. Vilka pigga barn jag har. Det var riktigt jobbigt. Mamma, du kör. Kolla. Oj! Det man gör först faktiskt egentligen, det är att man tar och öppnar upp den och sen tar man och... Det här ser ut som morot! Tycker du? Morot! Det är bara typ såga så som jag gör. Det är lite som att föda barn. Oh, it's a boy! Som att föda barn, älskling. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nej, okej, okay, kan inte ens. Jag menar inte så, alltså. Oh, det kommer ta lite fel där. Ja, så kan väl du göra det nästa gång då? Blir det nästa gång? Ja, jag vet inte. Du kan få barn så blir det nästa gång. Så nu ska vi ska kolla igenom här. I verkligen riktigt noga. Vi skulle vilja ha otillbara. Tack, hur fan. Ta till den vägen. Ja, den. Alltså det är ganska roligt för att jag hade ett samtal idag. Ja, och du hade ett samtal idag. Där en montör tyckte att jag skulle följa med ut och jobba. Så förklarade jag att jag tror inte riktigt min grej. För att jag är sån som tar sönder allting. Så här var det. Ja. Kan vi få låna pennan där då? Nej. Amen. Jag gav inte från början. No cooperation. Ja, men kom igen. Jag får en penna. Men jag har. Jag borde ha massa pennan. Kom igen. Jag får pennan. Fast jag har redan pennan där. Vadå? Nej, men det var den du tog ju. Den, ja. Det var den du tog ju. Ge mig pennan nu. Nej. Jo. Men sluta, jag får den. Det var jag som gav den till er ju. Kan ni ge mig den? Men du kan inte ta den där. Jag har skit, jag ska inte störa. Kan du ta... Får man det efter? Men du kan äta nu om du vill. Får man det? Jag har lite så... Halloween-gudisar. Seriöst. Som du ser här. Sen ska man ha så här ögon. Skakögon. Såna skakarna. Ja, men det är fejk. Sa du? Ja, men det är fejk. Det är inte fejk. Jo. Men det är så här, frågan är också vem som lyser finast i mörk också. Det är ju så att... Jag tänkte, ska vi göra tänder? Ska vi göra det? Mm. Kan det vara spåret lite stilla här, tack? Nej. Amen. Putsar vi då? Blir den ren? Det här är så makeover. Det kallas för the pump makeover. Nu blir det ren. Pimp the pump. Jag ska bara ta lite skit. Pimp my pump. Jag kan ta bort skit. Är det det? Detta avsnitt ska heta Pimp my pump. Bort, jag tror jag har typ så en vattenflast. Fult. Hjärta. Du ska kolla. Men du har kolla på våra hela tiden. De gör hjärtaögon. Ja, då kan vi göra det. Det här är väldigt fina. Nu, vi känner oss... Är vi färdiga? Nej. Nej, okej. Vi måste ta bort lite. Snyggt. Frågan är om ni har gjort pumpor hemma hos er, om det är någon tradition. Detta är första året vi gör med pumpor så här. Men ska vi göra så här? Jag sa ju kanske det innan.
Okej, ska jag ta lite... Nu ska vi fixa frisören här. Frisören? De ska fixa en frisör till sin. Ja, oh yeah! Jag tänkte vi ska tända vår i alla fall så är det gjort. Liksom. Hola! Här har vi Bob Marley. Vad heter den? Bob Marley. Bob Marley. Stänger den nu! Då ska vi nu tända ljuset i den. Ja, jag får inte ta av mig. Så det vi ska göra nu är att tända pumporna. Och sen ska vi släcka ner. Kom igen. Så. Och ja, den heter Bob Marley. Heter den Bob Marley? Okej, så släcka ner. De är ihop. Nej, Pump Marley. Pump Marley. Pump Marley. Vad heter vår pumpa? Heter den? Den heter Emmy. Emmy heter vår pumpa. Emmy. Pumpan Emmy. No woman, no cry. Nej, du. No pumpa, no cry. Att lägga märke till då i de här sidor. Kolla. Kolla. Ja, och kolla, vi har idag en pussmun här också. Pussmun? Jag vet inte, det brukar det se ut så när du pussmunnas. Ja, faktiskt. Okej, men vad tycker vi själva liksom? Vi kan... Vi älskar ju kärlek. Oh. Och dessutom rör hon. Ja, det kan vi. Det är Bob Marley. Det är Bob Marley. Det handlar inte länge sen. Han lever inte. Man ska inte börja röka. Det är Pop Marley. Ja, det får vi se. För det är faktiskt ni som avgör det. Vi... vet du vad vi kan göra? Vi kan göra en omröstning inne på våran, inne på YouTube. Det kan man faktiskt göra. Mm. Så att gå in där och rösta den som är snyggast. Men vem är snyggast? Mm-hmm. Är det snyggast? Ni tycker jag är snyggast. Oj, förlåt. Ska jag nu. Men upp till er. Släng nu kommentarer mot folk. Glöm inte lägga tumme upp för denna video om ni vill se fler såna här videos där vi sitter här i familjen och hittar på massa bus. Love and peace and understanding. Nu ska pappa städa, så nu säger vi godnatt. Glöm nu inte att prenumerera, bli en del av familjen, kom, lägg tumme upp på videon, kommentera och släng massa med kärlek. Vi kommer att få älskar kärlek. Ja, och så kommentera vad som händer här. Pump Marley, eller Emmy. Så ses vi nästa gång, så hej!